Denna lördags eftermiddag var det dags för en kraftmätning mellan Red Eagles och Black Eagles, där det skulle avgöras vilken örn som är vassaste krona. På plats var givetvis också Timrås massiva supporterklubb, som troligtvis slog rekord i antal supporters på en bortamatch. Kanske inte så konstigt eftersom Västerås spelar i elitserien. Om de spelat färdigt där återstår dock att se. Hur tror du kvalserien ser ut efter 10 spelade omgångar? Är ni fortfarande ett elitserielag? Ja, det är jag övertygad om. Matchen börjar i ett ganska högt tempo och Västerås skapar några chanser, men Bosse Ahl räddar dessa. Timrå tar ledningen 4-32 genom nummer 13 Henrik Eriksson, som lite turligt lyckas sätta dit 1-0 bakom Magnus Eriksson. Timrå får en utvisning 5-35, men Västerås lyckas inte skapa särskilt mycket. Mycket beroende på ett bra försvarsspel av Timrå. Istället får Timrå en kontrachans. Timrå spelar ett tufft och fysiskt spel som Västerås har uppenbarliga problem med. Timrå tar mer och mer över spelet ju längre perioden går och slår så in 2-0 16-18 genom Henrik Zetterberg, som får ett perfekt pass av Marcus Mattiasson mitt framför mål. I andra perioden har Västerås ryckt upp sitt spel några pinnhål och får ett antal chanser i powerplay, men Bosse Ahl är rena rama väggen numera. Timrå vinner många tekningar och skapar många bra chanser. De spelar fantasifullt och man börjar verkligen undra om det inte är Timrå som är elitserielaget på plan. 1:30 kvar av andra perioden utökar Timrå till 3-0 genom Peter Gerhardsson, assisterad av Marcus Sjöberg. Detta sker i ett 4-5 underläge, vilket också visar hur ineffektivt Västerås spelar i denna match. Timrå fortsätter sitt spel även i tredje perioden och vinner pucken i nästan alla situationer. Västerås skapar i princip ingenting och de få skott som de skjuter hamnar tryggt i Bosses block. Timrå kontrollerar matchen helt sista halvan av tredje perioden och utökar sin ledning till 4-0, 15-15 genom Robert Karlsson, assisterad av Henrik Zetterberg. Timrå gör också 5-0 genom Marcus Mattiasson, endast 1:25 efter 4-0-målet. Timrå vinner matchen rättvist och visar prov på ett mycket bra spel över hela banan. Då speciellt powerplay och målvaktsspelet, som kommer att ställa till en hel del problem för de övriga lagen i kvalserien. I dagens match visar Red Eagles att det är de som har de vassaste klungorna. Red Eagles 0, Timrå 5. Skott på mål.